Not in Finland. Not? No, in Finland. Not in Finland. Not yeah. yet. Okay. Yeah. Anslutning till pendeltåg.
tut bonas blua linea, sam dorsal. Oh, no, I'm not.
till Alvik. Johannes Fred. Thank you.
Strand. Thank you.
anslutning till tunnelbanans röda linje samt till bussar. Vi visste vad vi var alla på.
sedan årsstafetten. Thank you.
Lantmätarens plan. Anslutning till tunnelbanans gröna linje samt till bussar. Thank you.
det gör det. Jag är i Sverige imorgon och sen är jag i Linköping på fredag. Han har med en ringa, absolut.